Jag måste säga att jag är lite nervös för att utreda just på ett litet hotellrum. Tidigare har ju varit så stora platser vi har varit på. Så man har varit rädd att man inte ska räcka till riktigt. Och nu känns det som att vi inte riktigt får plats nästan. Men det ska bli väldigt spännande för det känns inte som att vi skulle kunna missa någonting den här gången. Det finns hotellrum. Och så finns det platser som bär på minnen. Rum 585 på Grand Hotel i Helsingborg är ett av dem. Det som väcker mest oro här är inte ljuden, inte rörelserna, inte ens känslan av att aldrig vara helt ensam. Seinen säger att ett mord begicks i detta rum. Drivet av svartsjuka, av en otrohetsaffär som gick för långt. Ingen kropp, inget avslut. Och kanske är det därför rummet fortfarande håller fast. Gäster och personal berättar om samma upplevelse, hur energin långsamt dräneras, hur krafterna försvinner. Som om rummet inte bara minns det som en gång hände, utan fortsätter att spela upp det om och om igen. Vissa vill inte alls vara i närheten av våning 5 och definitivt inte utanför eller inne i rummet. Och frukostvärdinna, hon tror inte på spöken. Hon har jobbat här många år. Men hon fick kalla kårar en dag och kom nerspringandes knallvit i ansiktet. Och då var det någonting inne i rummet som gick upp i luften så här och så sidan och sen bara ner så här. Och sen den dagen så tror hon på det. Oj, oj, oj. Det här var mysigt. Ja, men verkligen. Alltså jag tycker man känner just den här kylan som är påtaglig, men det är ju fläkten som... Ja, men precis. Typ AC'n är ju igång så vi får kanske kolla om vi kan stänga av den vid ett tillfälle. Men annars så... Jag vet inte, jag känner inte så mycket. Hur känner du? Nej, ingenting. Alltså om vi jämför liksom privatbostaden som vi var i så tyckte jag att känslan var annorlunda när vi klev in där. Så jag vet inte om det också var förväntningar och allting sånt. Men här känns det som ett vilket hotellrum som helst. Ja, men jag håller med. Det känns ganska så lugnt och dovt. Och bara, man vill krypa ner i sängen typ. Ja, men faktiskt. Men det är också det, vad de bevittnar, de som har varit utsatta, är ju när de sover. Så vi kanske inte upplever någonting under vår utredning. Men när vi väl ska sova, när nu kommer vi ändå ha utrustning på. Men det är kanske då det först börjar hända saker. Min första känsla när jag gick här i korridoren var att det gungade. Jag vet inte om det var av trötthet eller nervositet eller förväntan, ingen aning. Eller så är det någonting. Vi fokuserar inte fullt ut på ljud, utan vi kanske fokuserar lite mer på annat. Rörelser och... Ja, men ljud var ju ändå många som hörde. Just det här att någon klöser på väggar. Ja. Men då vet man ju inte. Nej. Ja, vi får se. Man får ju bedöma varje ljud för sig, men ändå alltid ha i åtanke att det kan vara... För det är ju väggen där och väggen här som har grannar. Ja. Den är ju yttervägg och sen har vi korridoren där. Exakt. Och vi bor ju näst längst ner i korridoren så det bör inte vara så mycket trafik precis utanför oss ju. Det vi inte vet men som vi ändå ska kolla upp är ju liksom om det rör sig städare här. Hur ser deras nattrutiner ut? Är det mycket rörelse från personal? Liksom? Det vet vi inte. Nej, men jag tänker att det inte är det. Vad ska nattpersonal upp och göra? Alltså fokus för kvällen, det lilla jag har hört det är ju mycket kring sängen och att folk har blivit kastade ut därifrån och sådana saker. Så jag vill verkligen sätta mycket verktyg kring sängen och se om vi får någonting där. Men ska vi typ köra ett EMF-svep kanske? Men vi gör det. Så. Ja, då ser vi. Kör du den delen så kör jag här. Får vi se. Det rör sig här. Är det så? Vart? Vid sängkanten alltså? Här. Ja, intressant. Men också beroende på hur jag vinklar den. Hör på där. Jag får ingenting. Va? Har du varit här redan? Nej. Här går någonting.
här ger alltså... Jag ska prova. Fläkten ger utslag. Ja, fläkten ger utslag. Alltså jag upplever också som att när man rör den här lite så här så ger det utslag om man rör för fort. Nej, det kan jag inte uppleva. Ja, det upplever jag. Men du slår också din lampa. Ja, men. Man kan liksom skaka den. Grön. Men ingenting. Att utreda ett hotellrum är ju nytt för oss och det är ju extremt litet i jämförelse med många andra platser vi varit på. Så att fördelen är att det är litet så att vi lär inte missa någonting. Då ber vi hotellets alla andar. Ni får gärna kommunicera med oss via brädet här. Ni kan hjälpa oss att flytta planchetten och bokstavera eller numrera. Jag har inga tankar. Känns det? Och vad du än ser och hör just nu, Ja. skit i det. Har vi några andar här på hotellet? Kan du i så fall säga ditt namn? Du får jättegärna knuffa oss ur sängen, dra oss i håret, ge utslag på våra instrument. Vi har ju öppnat Ouija-brädet nu. Hur känns det? Vad är det du vill att jag ska säga? Väv in det som också... Jag har inte känt så mycket mer än att jag är så fruktansvärt trött. Jag kan knappt hålla ögonen öppna. Jag vet inte om klockan är 8 ens en gång. Så. Och så kan du trycka på, finns en temperaturknapp också. Så kan du också reagera på... Så. Då reagerar den även om det skulle ske några temperaturförändringar. Men det här är en REM-podd och den fungerar ju så att om andarna skulle komma här nu då så ju närmare en ande kommer desto mer blinkar och låter den. Så. Och så även då om temperaturen ändras så ändras färgen på lampan. Men alltså jag måste bara prata om elefanten i rummet. Vilken elefant? Du. Jag är jättetrött. Ja men det är påtagligt förändrad. På vilket sätt menar du? Men alltså du säger att det är alltså du kan inte ens hålla ögonen öppna. Nej, jag är lite suddigt faktiskt. Jag är jättetrött här. Och är det alltså livet i sig självt eller är det också att rummet dränerar din energi eller vad? Det vet vi inte. Nej, jag har ingen aning alltså. Det är ju... Men jag tänker ju, jag switchar ju mellan dem. Ja, det kan jag vilket som. Ja. Så är det ju. Livet med småbarn och jobba heltid kan ju göra att man blir trött när man väl slappnar av. Så är Men det kan ju också vara att vi är i det mest hemsökta hotellrummet. Jag har ingen aning vad Nej. som är vad. Men jag tror Ja men det inte det. ja. Så att det knappt går att se Ja, vad. men alltså, du har aldrig varit så trött på någon annan utredning. Alltså, Nej. vi får ju våra dippar men klockan är inte ens 9. Så. Och då mäter den ju luftfuktighet och temperaturen nu i rummet. Det känns kallare dock. Alltså jag tycker det switchar hela tiden. Jag tar ju på av med den här tjocktröjan. Här gav den jättemycket utslag. Det var inga utslag förut när jag testade. Inte? Nej, är det den här. Kan du få någon av kulorna att rulla som står bredvid den där saken som blinkar nu? Du ser jättepåverkad ut. Jag kan knappt titta. Jag är jättetrött. Kan du få den att lysa rött till och med? Så där är kulor där. Nu kalibrerar den ju. Om du går nära den här
så kommer den börja låta så här. Det får du jättegärna göra. Den är inte farlig, den bara låter och blinkar. Men jag tänker att vi går ut, tar lite luft, för det känns som att du behöver luft framförallt. Så att du får lite energi, för att vi behöver energi för att kunna utreda. Nej. Men det lät... Hör du på riktigt ett ljud? Ja. Hur lät ljudet, sa du? Det var säkert bara i huvudet då. Det kanske var någon hund. Ja. Jag börjar fundera på vad är det som gör att Emelie blir så pass påverkad. Och att jag inte riktigt känner igen hennes beteende. Men nu är det 21,9 här inne. Jag har sjunkit väsentligt då. Den var uppe på 24. Ja. Okej. Men vi kör då. Vill du ställa frågan här gången? Har vi någon här i rummet med oss? Är det du som har fått lamporna att blinka här? Kan du säga ditt namn? Har vi någon här i rummet med oss? Är det du som har fått lamporna att blinka här? Kan du säga ditt namn? Men vi kör en Estes, tänker jag. Vill du förklara vad det innebär då bara? För de som inte vet. Ja, då har vi ju en spirit box som sveper mellan AM och FM-bandet. Nu kommer vi köra AM-bandet. Vi sveper också baklänges. Och då är teorin att andevärlden kan kommunicera mellan kanalerna, alltså det här vita bruset. Så det fungerar så att jag ska säga det jag hör högt och du ska ställa frågor. Har vi kvinnan som historierna från det här hotellet handlar om här i rummet? Vi vill gärna berätta din historia, så kom gärna och prata med oss. Jag hörde någonting men jag vet inte vad den sa. Det sägs att du ska vara väldigt social, så kom gärna och prata. Är det du som är här? Lät som en kvinnoröst, men jag vet inte heller vad den sa. Är det du som har rört våra utrustning här så att den har blinkat? Hej, Hej, vad heter du? vem? Är ni flera här? Vem som helst får prata med oss. Gärna en i taget. Det är flera muller. Är det någon av er som vill börja säga hej? Så presentera er nu. Alltså det är fruktansvärt ljud alltså. Det är hemskt. Men nu är vi ju här i korridoren. Jag tänker att vi kan köra ett litet EMF-svep alltså här utanför rum 585. Sen kan vi även prova att köra en diktafon. För du sa ändå att du hörde ett...
Ja, men precis. Det lät precis så. Har vi några andar här på hotellet? Säg i så fall ert namn. Vi är bara här i natt, så gör er röst hörd. Får vi vara här? Har vi några andar här på hotellet? Säg i så fall ert namn. Vi är bara här i natt, så gör er röst hörd. Får vi vara här? Jag tyckte jag hörde någonting, men jag tror det var att de pratade i rummet intill. Ja. Eller hur? För jag hörde... Ja, men det måste jag nästan lyssna i efterhand. Ja, men vi får göra det och se. analysera För det var någonting där i början i frågeställningen. Ja. Det ni nu ska få se har jag svårt att sätta ord på. Visst, det kan vara jag som har missat att jag spelat in i slow motion-läge med min iPhone. Men det är också det enda klippet som spelats in så här. Eller så är det någonting återigen som påverkar tekniken. Men då... Men då går vi tillbaka och gör den avslutande sessionen. Vi bara snurrar runt den lite. Jag är jättetrött. Men det är jättemärkligt. Alltså jag hör ju vad du säger, men Ja. jag får inte ihop det. Ja, nej, men du är ju dränerad på energi. Ja, men alltså, det är helt slut. Jag orkar inte mer. Det är så påtagligt. Ja. Ja, det är väldigt påtagligt. Ja. Men vad känner du så här långt då? Vad tycker du? Vad har vi varit med om? Alltså inte jättemycket. Nej. Ouija-brädet rörde sig. Eller planchetten rörde sig lite. EMF:en har ju gett utslag. Ja, den har ju verkligen gått loss alltså. Men det som jag tycker är mest märkbart, det är din energi. Alltså jag känner ju dig som person, så att tittarna kanske har svårt att reflektera, men om man känner dig så är det anmärkningsvärt. Ja, jag är väldigt, väldigt trött. Så det känns som att du har blivit otroligt dränerad utifrån sett. Alltså jag har sett dig trött, men det här är på en annan nivå. Ja. Du orkar liksom inte ens utreda. Ja, men det är frågan. Alltså, jag känner mig så tung i kroppen och jag kan liksom inte hålla ens ögonen öppna. Nej, men du tyckte det var jobbigt att ställa dig upp. Ja. Ja, nej, det var lite otäckt faktiskt. Jag är väldigt, väldigt trött. Men klockan börjar bli mycket också. Ja, så är det ju. Jag känner mig också trött, men inte så. Ska vi inte testa då? Vi bara går och lägger oss. Alltså, de flesta historierna vi har hört när vi gjort research, det är att folk blir väldigt påverkade och det händer saker när man sover. Ja, jo, exakt. Många vaknar ju upp av att höra saker, uppleva saker eller bli nedkastad från sängen. Ja, men precis. Jag tänker att vi gör så. För vi har ju testat alla våra metoder nu flera gånger. Så jag tänker vi gör så. Vi startar REM-podden. Och sen så klipper vi ner och lägger oss.
Baby, är du här? Du känns jättekonstig och frånvarande. Ja. Vad var det som hände den natten? Det är kanske något vi aldrig kommer få svar på. Men det som är uppenbart, det är hur Emily blev dränerad på sin energi. Ja, men nu har vi vaknat upp här och inte faktiskt upplevt något som de här vittnesuppgifterna vi har fått. Jag har ju vaknat flertalet gånger, absolut. Men det är för att jag tycker att det känns kallt i rummet. Alltså sådär iskallt. Nu när jag tänker på den här utredningen och att det ska spöka så mycket på hotellet, så kan jag inte helt avfärda det. Alltså vi har inte fått jättestarka bevis. Men tillräckligt för att kunna ifrågasätta. Emily blev ju helt dränerad. Alltså liksom så trött. Och jag som känner henne känner inte igen hennes beteende så sett. Alltså jag har sett henne trött, men det här var på en annan nivå. Ouija-brädet rörde sig, vilket är konstigt. Och att det gick till E och M, antingen som Emily eller som Emily och Mandy. Går att tolka hur man vill, eller var det vi som rörde den? Jag vet inte, men på något sätt så tror jag att man behöver vara här under en längre tid eller fler nätter. För det finns någonting som rör sig här bakom väggarna. Så jag tror att vittnesuppgifterna är sanna. Bara att vi inte har fått uppleva dem.